Ja, det här igen, Lea. Ja. En finalvinst i Fritzinger 14. Stort grattis. Tack så mycket. Ta oss igenom finalen först. Jag tyckte det var ganska bra spel. Vissa långa dueller. Stabilt. Jag höll min plan. Men det var jämnt. Det var tufft. Även om resultatet inte säger det. Det är alltid tufft när man möter Teona. Du, om du tar den här JSM-racet, gruppspelet och så, vad säger du om ditt spel totalt sett? Det blev typ bättre för varje match, tycker jag. Man kommer in i det här att det är inbollning, match, och så måste man äta, sova och så kanske man kör lite fys efter. Men ja, det har varit en bra vecka. Mm. Du, vad känner du i ditt spel som måste utvecklas och bli ännu bättre? Var mer aggressiv, ta bollen tidigt. Ja, och det här med volley, drive och smash, lite nätspel och stoppbollar, det liksom. Och vad känner du har blivit bättre senaste året? Det har blivit mer aggressiv, men ja, man kan ju alltid bli bättre. Mm. Vad har du för framtidsplaner närmast? Jag ska spela 90F i Malmö och så är det Sofias Cup. Och svenska mästare i flickdubbel 14, Lea Nilsson och Tiana Deng. Först grattis. Tack så mycket. Grattis. Tack.